Hej hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Kias bod podcast. Idag sitter jag i växthuset. Lite vårkänslor måste jag säga att jag har ändå. Solen skiner och ja, det är frostiga kalla nätter, men det är superhärligt på dagarna. Jag är instängd, isolerad i karantän, jag är förkyld och jag är ju jätterädd för att gå till jobbet naturligtvis. Eftersom jag jobbar på ett äldreboende så vill jag verkligen inte dra dit det. Så att jag har varit hemma här och inte träffat någon annan än min man och min son på en vecka. Jag känner mig lite smått frustrerad faktiskt. Men ja, det är så det får vara nu. Jag vet inte riktigt hur man ska förhålla sig till det här längre. Jag börjar känna mig lite uppgiven faktiskt. I början så känner man alltid att ja, det här är en liten stund och sen går det över. Men nu vet jag inte riktigt när det här tänker gå över. Hur länge ska vi sitta i karantän och vänta liksom? Jag vet inte. Ja, i alla fall. Kias bod _ podcast på Instagram och Kias bod på både Ravelry och Ravelry grupp och min hemsida kiasbod.se. Där kommer ni hitta den här videon med länkar till det jag pratar om idag. Jag har också lite annat på den här hemsidan, ni kan kika runt lite. Det finns en liten webbshop, det finns en blogg, ja, lite annat. Jag har ju också en knitalong detta året, FreeSock 2020, och all information kring den hittar ni dels på min hemsida där, och sedan finns det också i Rövlig-gruppen finns all information. Och jag har dragit mars månads vinnare. Det var 269 stycken som var med i mars och stickade... vad heter det nu då? Ja, nu försvann det helt och hållet från mitt huvud. Jag har redan gått vidare till april månad. Men i alla fall så var det 269 stycken som stickade den sockan med den lilla pilliga flätmönstret. Utav Sarah Jordan var det i alla fall, det kommer jag ihåg. Men jag hade rätt en vinnare jag, och det blev In the Poppy Garden heter den som vann, och jag har varit i kontakt med henne och jag kommer att skicka så snart jag har samordnat mig ordentligt med Janesty, Anna Friberg, för att hon var ju en del utav sponsorerna här. Och vi hade tänkt att om det blir inom Sverige så kan hon skicka direkt, men nu blev det inte det. Så att då skickar hon till mig och sen skickar jag vidare alltihopa på en gång då, för att jag har ju den lilla väskan här. Men nu har vi gått över i april månad och månadens socka är Rusujuri. Och jag fick ett meddelande efter förra podden att det betyder rosenrot. Och det stod ju faktiskt också i mönstret om jag hade läst det ordentligt. Och rosenrot, det är ju inte en rot på en ros, utan det är ju faktiskt en växt som heter rosenrot, antar jag nu då. Så att det inte liksom är roten på en ros, utan det är själva växten rosenrot, tänker jag. Och det är Tina Q som är designer till den här fina sockan. Och det är ju en jättespännande socka. Och så kul det är ändå att det är så många som vågar sig på det här, för att det var mycket, mycket nya saker. Det var tå upp och det var flerfärgstickning över hela strumpan och det är ju en jättespeciell häl. Och jag var lite skeptisk också faktiskt, för att jag är inte jättevan vid tå upp. Och den här hälen såg ju väldigt spännande ut och ihop då, och så Magic Loop skulle vara med och det stickar jag ju aldrig. Men jag har gett mig på det här och jag har börjat. Det här är mitt färgval. Jag hittade en mintgrön och en brun, så det blev som en mintig after eight kan man ju säga. Och sen ska jag ha en liten röd blomma uppe på det, så det är mitt färgval. Och jag har stickat färdigt faktiskt foten. Och jag började med att sticka hälen först, för det stod så här 5 cm innan din färdiga längd så ska du påbörja hälen. Så det gjorde jag där. Men när jag satte den på foten så drog den ut sig så mycket så att jag var tvungen att lägga till så mycket jag har lagt till innan jag la på hälen. Men nu är den precis lagom, nu har jag provat den på min fot. Jag gick ner också till 2,0 på hela strumpan. Jag har inte gått upp till 2,5 på flerfärgstickningen.
Det som händer, det blir ju liksom att det går ut lite granna här till det enfärgade. Men jag lever med det, känner jag. Jag orkar inte hålla på och pilla så mycket. Jag tycker det är mycket, mycket att hålla ordning på ändå här. Jag stickade hälen som sagt en gång igår kväll och jag kände hur jag riktigt satt och spände mig för att jag skulle göra rätt, och jag ville liksom verkligen, jag följde och läste och gjorde exakt vad det stod i mönstret. Så idag när jag fick göra om den här en gång till nu då, så kände jag mig lite mer avslappnad faktiskt. Så det gick lite lättare andra gången. Så att nu när jag gör det på min andra socka sen, så ska det ju gå bättre då. Men nu är det ju nästa tricky här. För nu skulle det ju bli någon liten pil liksom upp. Så ja, nu ska det vända. Men så långt har jag kommit på min. Och jag är jättenöjd och glad. Det blir jättefint. Och den sitter så himla bra på foten. Ni som var rädda för att den skulle bli för stor. Sticka på 2,0 på hela. Så blir den jättebra. Det blev min i alla fall. Jag stickar inte jättelöst, gör jag inte. Men sen har jag nog spänt mig lite grann, tror jag, när jag har stickat den här. För att jag har varit lite nervös, för att den ser ju svår ut. Men det ska gå bra. Det ska gå bra det här. Jag klarar det här. Och det gör ju ni också. Jag har ju sett i gruppen att det är många som är igång och stickar den. Och några har faktiskt gjort färdigt sin första socka. Så det är ju fantastiskt bra. Jätteroligt mönster och jätteroligt tycker jag att det är att utmana mig så här och inte alltid bara sticka det som jag alltid gör och det jag kan. Rose Hip Knits Hanna, hon var lite besviken för hon hade velat ha en lätt och avslappnad socka denna månaden, men det kan du sticka vid sidan av, Hanna. Nu ska vi försöka utvecklas här, det är det som är meningen. Det blir inte så här alla 12 månaderna, absolut inte. Men jag tycker jag var jättesugen på den här. Och många har faktiskt sagt att de är glada för att jag har valt det här mönstret. För att det är ett mönster som många har velat prova på. Men varit kanske lite försiktiga för att det ser lite svårt ut. Men nu gör vi det. Nu gör vi det tillsammans allihopa, det blir jättebra. Så att det är Freesock 2020 i så här långt. Jag skulle också vilja hälsa alla nya prenumeranter välkomna. Det tillkommer nya hela tiden och det är jätteroligt. Jag vill också tacka alla som köper en kopp kaffe till mig. Jag är väldigt, väldigt, väldigt tacksam för det. Jag tänker inte hålla på och tjata om det här, men det finns alltid en länk under min video till coffee.com om du vill stötta mitt arbete som jag gör med den här videokanalen. Så tänker jag att vi går över till färdiga projekt. För att jag vet inte riktigt vad som har hänt här. När vi slutade efter förra podden. Så det första jag färdigställde. Jag gick in i någon sån här liksom. Nu ska jag bara bli klar. Det var den känslan jag hade hela tiden. Så att jag har gjort färdigt lilla anker tröja till Elliot. Och jag har sytt i en sån här liten handmade with love. Det här var ju 100% akryl. Så jag kunde ju inte gärna sätta en sån här lapp. Pure wool och 100% ren ull och de här, utan jag fick hålla mig till handmade with love. Det blir fint i den här, så att en liten anke nu då som jag ska kunna leverera, och ja, som sagt 100% akryl. Jag stickade storlek 2-3 år på den här, och stickor 4 är det i mönstret. Jag hoppas att den ska passa nu. Men han är ju inte fyllt 3 än, så att det ska säkert passa, jag hoppas det. Det blir en mysig tröja nu i vår, och han vill ju ha, eller mamman rättare sagt, vill ju ha en tröja som dels vill hon känna att hon inte vill vara så rädd om den. Att den inte hade kostat så mycket pengar och så. För ska du köpa i ren ull, då det kostar ju ändå lite mer än de här akrylgarnerna. Så hon ville väl ha så att hon kunde glömma på dagis och lite sådär. Så kommer det en liten ankertröja. Det nästa som jag gjorde färdigt direkt efter också, det var mina sockor som jag stickat. De syns nästan inte nu i det här ljuset, men det var ju Silent Water Sock heter de. Och det är en designer som är från Tyskland, hon heter Gabriella Bersch alltså. Och det är ju också ett gratis mönster på Ravelry, och det här är... Det här är en utav sockorna som jag har med i min coronakollektion. Jag har ju gjort en liten coronakollektion på min hemsida.
där jag har, ursäkta att jag håller på att titta ut, jag sitter här i växthuset och hundarna springer och jag hör att det går människor på vägen. Jag blir lite nervös att de ska ut och skälla på andra människor. Jo, jag har ju gjort en liten coronakollektion på min hemsida där jag har plockat ut, jag tror att det är 15, runt 15 mönster, lite mer kanske. Som jag har liksom plockat ihop för att det kunde vara lite roligt om man är ute efter ett lite sånt här enfärgat strukturmönstrad socka, så ligger den här nu. En liten kollektion på hemsidan. Men det var dem också, Silent Water Sock, och garnet som jag har stickat av var ju Nutritious Sockmo, tror jag den heter. Och det var ju ett jättehärligt garn och det räcker gott och väl till, 100 gram räcker gott och väl till två sockor. Jag tror jag hade kvar säkert 30 gram i alla fall, så att, det behöver man inte vara orolig för. Det var ju ett litet blommönster där det gick lite extra tråd, alltså, men det var inte värre än att det räckte i alla fall. En 100 grams härvare räcker gott och väl till en socka. Så att de ser jag ju fram emot att få sticka fötterna i nu, de här mohair-garnet är jag jättenyfiken på. Mohair, merino och lite nylon, var det då? Ja, sedan. Jag vet att jag berättade för er för ett tag sedan att jag fick tillskickat mig en garnhärva ifrån Kanada, från Donna. Roots and Rain Yarns heter hon. Och hon ville att jag skulle prova hennes garn och det tackade jag ja till, och hon skickade garnet och jag har inte hunnit prova det. Men förra helgen så skulle det ha varit någon sån här något stort sånt här stickevent i Kanada som hon skulle ha varit på. Och det blev ju inte av naturligtvis, allting är ju inställt överallt. Och då gjorde hon så att hon la upp små på IGTV på Instagram. Små klipp där hon visade upp vad hon skulle ha på sig de dagarna som det här stick-eventet var. Och en av de dagarna så hade hon på sig, hon är så söt, Roots and Rain. Jag kommer att länka till hennes Instagram, in och kolla på det här nu, hon är så himla mysig. Hon hade på sig en lace barrett. Åh gud, jag har inte fäst trådar. Det var det värsta, det gör jag alltid. Jag är nästan lite manisk med det. Jag hinner nästan inte göra färdigt innan jag ska liksom fästa trådar och göra klart. Så att det var väldigt förvånande att det var en tråd här inuti. Men lace barrett heter den. Och det är också ett gratis mönster. Och den är då stickad i hennes, det här Storm DK heter det garnet. Och det var ju färgat i regnvatten ifrån hennes trädgård. Hon samlade upp regnvatten och hon hade då plockat valnötter ifrån ett träd i sin trädgård också. Så det kändes väldigt speciellt det här. Och det är Vanessa Ewing som är designer till den här lilla Lace Barrett. Ja, jätterolig stickning. Stickade den på en dag. I min isolering här så var det inga problem utan att sticka en sån här liten mössa på en dag. Jätteenkelt spetsmönster, inga konstigheter. Ja, det var den mössan. Shetland Wool Week har ju också varje år ett gratismönster på en mössa. Och det är en person som blir utvald då. En designer som blir utvald att designa en mössa. Och den vill jag ju naturligtvis sticka. Och jag hade lite restgarner naturligtvis. Så att jag valde faktiskt att gå för en riktigt låg kontrast i den här mössan. Så att jag har gått för grön. Och sen har jag valt att ha med den här beige, samma beige från Donna. Och sen är det gråa och det gröna, det är ifrån Yllets entrådiga som jag hade i min hanselhapp, min stora poncho som jag gjorde. Det hade jag rätt så mycket rester utav det. Och sen är det den beige och sedan är det en vit bara som jag hade liggandes. Ja, så att den var, så att jag också stickade rätt så snabbt då, och den var lite mer baskeraktig än vad basken blev. För basken tyckte jag blev lite mer som en liten pott. Men ja, designet till denna, det är Vilma Malcolmsson tror jag. Katie Skepp heter mössan i alla fall. Och den här då, basken, jag tänkte jag ska visa er den också.
den som ska vara en basker, den blev inte så mycket basker faktiskt. Den är mer som en liten, jag vet inte, som en liten mössa. Men så käck att ha nu när det är vår tycker jag, och inte ha några stora, stora tjocka ullmössor. Det är bra med en sån här liten lace, vad heter det? Spets. En liten spetsmössa på våren. Så det var det jag har fått färdigt. Jag tycker jag har fått färdigt jättemycket den här, gud, det är bara drygt en vecka, men det var såna små projekt och det var inte så mycket kvar att färdigställa på Anker och på de här sockorna, så det gick rätt så fort. Och sen har jag ju då påbörjat den. Och jag har faktiskt påbörjat lite annat också. Ja, det här är ju lite roligt. Jag tror att jag var inne och tittade. Var det 2015 så hade Tant Kofta och Eddie i alla fall. De hade ett samarbete och gjorde de här sjalarna, säsongssjalarna, våra, somra, vintra och höstra eller vad de hette. Och jag köpte våra. Jag var inte med i klubben, så att jag var inte med och stickade alla fyra sjalarna. Men jag var hos Tant Kofta, så att jag köpte bara våra paketet. Och stickade glad i hågen den här våra, som var som en liten, skulle vara som en liten sjal som låg över axlarna. Och sen var det bara ett band som satt ihop liksom fram i här. Men jag är ju lite större än den här lilla Eddie. Så att när jag hade stickat den så insåg jag att nej, jag kan inte ha den här. Den är alldeles för liten, det kommer aldrig fungera. Så jag åkte till Lotta igen och så köpte jag en härva till utav det här superlyxiga, gossiga garnet. Och designade om den här så att jag skulle liksom kunna göra den lite större, så att den skulle passa över mina axlar. Och trixade och fixade med det här och lyckades till slut. Men nu 5 år senare så inser jag ju att jag har nästan aldrig använt den här ponchoaktiga saken som låg över mina axlar. Det var ju som en sjal fast den satt liksom ihop fram till. Och jag tycker det var så synd, för att dels älskar jag ju färgen, det ser ni ju. Det här är ju Tant Koftas samma färger nästan. Och garnet är jätte mjukt. Så att jag repade upp det här igen, för tredje gången nu då. Repade jag upp det här garnet och jag badade det och det har fått hänga och torka och allting. Och nu har jag börjat att sticka igen då. Och jag letade upp en sjal på Ravelry, som jag tyckte såg lite rolig ut. Och den hette Kanas Charlotte. Så ser den ut. Och det var en liten söt sjal som jag tänkte, den här kommer bli bra. Och det blir den säkert, den kommer säkert bli jättebra. Jag är nere på spetsmönstret nu. Man börjar ju uppe i och stickar. Det är ingen tydlig kant här, utan man stickar liksom fram och tillbaka och ökar i sidorna. Så det här kommer bli en lång, smal sak. Men det som var lite tråkigt när jag har stickat så här mycket på den här sjalen, så släpper Patricia P. Fortune sitt sjalmönster. Och då hade det här garnet, det var ju en sån här grön stor trekantssjal med granar som hon har gjort i spetsmönster. Jättefin sjal. Och jag hade redan börjat på den här och jag är ju nästan klar. Jag har ju typ bara 10-15 varv kvar där ner till sen när den här färdig, så att... Jag blev väldigt så här, nej, ska jag repa det här igen nu och sticka den sjalen? Men jag har bestämt mig för att det ska jag inte göra, utan jag ska sticka färdigt den här. Och den sjalen finns ju kvar naturligtvis. Nu har de en nittelång på den här sjalen som pågår nu. Men jag får avstå det denna gången. Nu hade jag kommit, hade det här kommit så att det hade passat, hade jag ju säkerligen stickat den sjalen istället. Men i och med att jag nästan är färdig med den här nu. Men är ni intresserade av den sjalen, Patricias sjal, så in och kika på hennes Instagramkonto. Knitography heter hennes Instagramkonto. Eller P. Fortune också. Så kan ni kika på den sjalen, för den var jättefin. Så det har jag i alla fall. Jag har min egen lilla sjal här då. Det kan inte hjälpas, nu blev det så. Jag kan inte repa det här en gång till, det känns ju helt galet. Men den kommer ju passa himla fint också till min mössa. Det är ju rätt så stark grön det här. Och då är det bra tänkt, vad det är jag tänkt, att då är det bra med en lite neutral mössa. Häromdagen, inte så många dagar sedan, tre kanske, jag kommer inte ihåg.
så startade jag också. För att jag har ju mitt stickbingo att tänka lite på. Och jag ska ju försöka sticka 2 rutor från det här bingot varje månad. Och denna månaden tänkte jag att nu ska jag försöka sticka någonting utav mitt handspunna garn. Och jag har ju spunnit, förra sommaren spann jag alpacka finull. En hel jättemycket. Och jag har också varit väldigt sugen på att sticka den här Nook, heter den. Ifrån Line. Och det är den första Line och den som är på framsidan. Och det är ju en kortärmad... Det är ju en kortärmad t-shirt, är det. Så att jag har stickat och delat av för ärmarna. Och ni ser ju här, så här gör jag väldigt ofta då. Att istället för att sticka på så stickar jag liksom klart med... Jag gick ju på direkt och började sticka liksom halskanten. Så att jag fick ordning på den direkt. Och jag har redan fästa trådar och gjort färdigt allting här uppe innan jag ens är klar liksom. Men så, jag vet inte, det är något... Sån är jag. Men jag har ju kommit en liten bit då, så att delat av färmarna och börjat sticka lite. Och jag gjorde faktiskt så här att jag stickade sista varvet och maskade av med en avvikande färg. Och jag kommer nog inte att sticka den här nog helt enfärgad, utan jag kommer nog att avsluta med en mönsterkant längst ner. Och då ska jag använda... Dels har jag det här bruna, det är ifrån Oppie Nils, har jag kvar utav det här. Och sedan hade jag också sparat en hel del vitt som jag inte har färgat då. För att det här var det jag färgade också i rödlök. Så att jag ska försöka och använda det här, tänkte jag. Ihop med den här. Och göra någon kul bord ner till. Inte riktigt klar över ännu då vad jag, hur och vad. Men så har jag tänkt mig i alla fall. Och då kan jag ju få bocka av en hemspunnet garn på min stickbingo i april. Och det hade varit bra. Och sen har jag nog tänkt att jag ska försöka och sticka någon gåva också i april ifrån lagret. Så ska jag kunna och få bocka av lite mer. Men så långt har jag kommit på den nocken. Så det är det jag håller på med just nu aktivt. Det är... sockan och sjalen och denna. Det som hände med den här, det är att jag stickade den på Haya Haya. Sharp heter de här, Haya Haya Sharp. Och jag har faktiskt fått ett sår i mitt pekfinger. Så att varje gång jag liksom puttar på stickan så åker den in i den här sprickan. Så att paus med den just nu, kände jag, så att mitt lilla finger får läka. Och sedan får jag försöka ha ett plåster där istället när jag sticker. Men det är lite typiskt det här, måste jag säga. Man sätter igång med någonting och så att man får en spricka så här som man kör in stickan i. Inte så bra. Ja, det var väl stickning i alla fall på alla vis. Det jag har gjort också nu då, det är ju att jag har broderat färdigt mitt lilla bokomslag. Det här som var en liten mysteriebroderi är klart. Och det jag har lagt på sen sist i det lilla hjärtat där. Och sen gjorde jag även en liten fjäril där då. Så nu är den färdig. Ser lite plottrigt ut sådär, men jag tänkte faktiskt att det skulle kunna vara ett litet... Om man har vykort eller så, om man samlar, så skulle man kunna lägga det i den här och ha lite vykortsamling. Kan vara lite fint i en sån här liten... Eller om jag gör med en liten bok. Vi får se, jag har inte bestämt mig än. Tyckte den var jättesöt i alla fall. Och det är så roligt att brodera. Jag är så glad att jag är igång med det också. Det jag också har gjort färdigt, det är denna. Min lilla projektpåse. Och jag, det som var kvar att brodera, det är ju den där fågeln som sitter där. Och den är ju klar. Så nu anser jag ju liksom den här påsen också färdig. Ja, så nu kan jag använda den som en projektpåse, tänker jag. Jätteroligt att brodera. Jag har fått verkligen tillbaka lusten helt och hållet för det här med att brodera.
Sen har jag ju startat, det är ju april, och jag har startat en liten broderiutmaning till mig själv. Jag kallar den för Stitch in April. Och jag lägger ut i händelse varje dag. Och jag har samlat den i en sån här liten, sparat den i händelserna så att man kan gå in och kolla för varje dag sen på Instagramkontot vad jag har broderat. Men jag har ju broderat nu då 3 dagar än så länge. Och den första dagen, då hade jag suttit och kollat runt lite grann vad jag skulle, hur ungefär jag skulle kunna liksom brodera på den här och letat lite på Pinterest och så. Och då hade jag bestämt att jag ville göra lite sån här löv i kanten och påsklilja tänkte jag på då. För att här blommar påskliljorna här hemma. Så det var 1 april. Den 2 april fyller min svärdotter år och vi kan ju inte träffas nu då eftersom vi sitter i karantän. Så då gjorde jag lite ballonger och lite roligt runt där. Den 3 april, då var det storm och det kändes så. Träderna står ju här alldeles kala och har inga löv och sen blåste det så sån storm. Så att då broderade jag ett litet träd som såg ut som det stod och blåste lite grann. Så att jag har ju en hel sån här nu som jag ska fylla. En sån här ruta varje dag med någonting som jag upplever eller känner eller jag ser eller någonting sånt varje dag. Och idag har varit en sån här dag när jag inte riktigt har vetat vad ska jag brodera idag? För idag är det lördag. Men så har jag varit ute i och planterat om lite grann. För att jag hade en kruka med massa såna här små, heter det här elefantöron eller vad heter det här? Jag hade i alla fall en som var proppfull av såna här små skott. Eller liksom det kom ju upp jättemycket såna här. Så att jag kommer nog att brodera en sån här liten lerkruka med de här gröna små bladen i. Det kommer nog att få bli dagens broderi. Det var lite kul att ut och pyssla igen. Jag satt där inne i förmiddag och kände att kände mig nästan lite deprimerad, ska jag säga. Jag tycker att det känns lite konstigt allt. Hela världen känns lite konstig. Och jag vet inte riktigt hur jag ska förhålla mig till det här planerandet och se framåt. Jag tycker det känns jättekonstigt. Så sa Christian, men Kia, gå ut med dig bara. Gå ut och börja göra någonting. För det känns också, jag har suttit där inne i över en vecka nästan. Så jag gick ut, tog med mig de här grejerna som jag skulle plantera om. Jag har även haft lite nässlor i vatten som hade jättemycket rötter. Så tänkte jag, om jag ska gå ut och göra det då. Ut och plantera lite. Och när jag väl hade gjort det här då så kände jag liksom att nej, vad kul. Och då fick jag sol och energi igen. Så då kände jag att jag fick lite lust att sätta mig och podda också här ute i härliga växthuset. Det är så skönt att vara här ute. Även om det blåser lite ute i världen, så här inne är ju alltid härligt. Det jag har på mig idag, det är stormkoftan utav Erika Åberg. Och den är ju från hennes senaste bok Sticka varmt och mönstrat. Och garnet är färgat utav tantkofta Lotta. Så att ja, det är vad jag har på mig idag. Det här är Angora garn. Som jag köpte, det var nog på det här ull i kubik, så köpte jag lite angoragarn. Som det var en kvinna där, hon hade spunnit det här själv utav sina angorakaniner. Så då köpte jag, tror bara var en eller två härvor utav henne. Och sen stickade jag bara i mossstickning, en enkel sån här. Och jag älskar den här, den är så lagom stor. En sån här liten lagom, och den är så mjuk och gossig och den värmer jättemycket. Så det är en sån här,
inte så avancerad stickning, men ändå så känner jag att det är en av de som jag liksom ofta tar på mig faktiskt. Ja, så är det. Det behöver inte vara så stort och märkvärdigt, utan de här små enkla sakerna är faktiskt det som man använder. I alla fall känner jag det. Det är sånt som jag använder väldigt mycket i alla fall. Ja, så är det. Ja, då har ni blivit lite uppdaterade i vad jag håller på med här hemma i karantänen. Hoppas att ni har det bra där ute också, att ni inte tycker att det är för långsamt och tråkigt. Vi måste ju försöka att liksom hålla humöret uppe även om det känns jättekonstigt. Man ska ju vara symptomfri 2 dagar innan man kan gå iväg och arbeta, och jag vet inte riktigt. Jag tycker jag snorar och skaver i halsen och ja, jag vet inte. Jag ska fundera över det här när jag kan våga mig tillbaks till jobbet. Det får bli en annan fråga. Ja, tack för att ni tittade, hörni. Jätteroligt. Och har du inte prenumererat och vad det nu är allting, så får du gärna göra det. Så ses vi igen om någon vecka. Ha det så bra nu. Hejdå!